Idag tänkte jag göra min Halloween pysseldag eller så. Och till det första pysslet så behöver du tråd, sådana här trianglar, trekanter och penna. Så jag har målat och förberett de här redan. Så jag har 10 stycken sådana här. Jag har redan satt fast 4 stycken. Så det kommer att se ut så här. Att hänga i taket. Det var lite så här vågigt typ. Sen har jag en häftapparat. Och 4 stycken sådana här. Knappnålar eller vad det heter. Häftstift. Jag kommer inte ihåg just nu. Men, och då ska jag sätta fast dem. Ett vid mitt fönster uppe. Ett vid min dörr där borta. Där borta. Så nu kör vi. Så nu har jag gjort det och är klar med det. Och det blev så utåt, eller inåt menar jag mot mig då, och så utåt. Men man ser ju ändå igenom, så man kan ju se, och dörren bryr mig inte om. Så jag har gjort det. Och dörren. Nu tänkte jag sätta upp lite pinnenät, så ni får se när det är klart. För jag tänkte inte filma, då blir videon så lång. Om min video är så kass. Så vi kör! Men Ludde, vad gör du i min säng? Så, nu är jag klar med det. Tänkte bara göra lite så här typ. Vad heter det? Tänkte bara göra lite typ scary, men det gick väl inte så bra. För det är ganska stökigt rum. Men, ja. Det jag har gjort är då den här slingan där det står Halloween. Där det är ett spöke. Där det står Boo i båda ändarna. Och så är det en pumpa. Här är en pumpa. Här står det Boo. Halloween. Och så Boo igen. Och där är min lilla Boo, Ludvig. Så har jag dörren. Den vänta. Dörren blev jag jättenöjd över. Den har liksom väldigt mycket spindelnät typ där. Och så spegeln också. Ja, spegeln har jag också. Så fint. Ja, där är din. Sen så tog jag här på min hylla. Jag själv har gjort faktiskt. Hopp upp. Hashtag. Nej, åh jävlar, det blir inget fint hashtag. Och sen tog jag på alla mina små växter. Det här är hashtag. Spindel. Här är hashtag. Och sen mitt fönster. Tycker jag blir avsnitt. Sen så som, eller filmade här ganska mycket för det var en spindel. Sen jag spindel på. Ja, och sen så tog jag på min byrå lite grann också. Sen var det faktiskt ingen annanstans. Och skulle inte göra något mer.
Men det var då min Halloween-video, så ses vi nästa. Hej då!